Programmet presenteras av Castrol och Nickels.com, Sport and Concert Trips. Hej och välkomna till den här veckans autosportprogram. Vi har en ny världsmästare i Formel 1. Det kommer vi självklart lägga fokus på. För att göra det har vi med oss Lars Wesell. Du driver en go-kart cup. Du driver även ett go-kart forum. Nej, förlåt, Racing Forum. Ja. Vad heter det? rbcracing.se. Vi har med oss Jim Adolfsson, stenkoll på Formel 1. Skriver även på vår autosportsida. Välkommen. Tackar. Johan Gasen Andreasson, min sidekick idag och koll på allt. Välkomna. Tackar. Då kör vi. Vi kommer börja söra Formel 1. Eller vi kommer väl nästan bara prata Formel 1 kan jag tänka mig. Jag tänker direkt Sebastian Vettel. Han tog ju sin fjärde raka titel. Vad är det spontana liksom? Vad säger man om det? Ja, man säger väl som publiken i största allmänhet. Bu! Mm. Nej, det gör man naturligtvis inte. Men i Indy gjorde de inte det? Nej, gjorde de inte. Nej. Varför gjorde de inte det? För att det är en fantastisk bedrift att ta VM-titeln för fjärde gången. Så det är ju inget att snacka om. Det är ju en värdig mästare att göra det i förtid med ett par race kvar också. Så det är... Han är värdig. Det tycker jag. Mm. Nej, alltså, det är många som jag säger buar och säger att han har en bra bil och vad det nu är. Men det känns som att alla världsmästare har haft en bra bil kanske. Jag vet inte. Vad säger ni? Ja, alltså, det är väl bara jämföra med hans... han har haft samma stallkamrat alla fyra år han har vunnit. Mm. Och jag menar, han har ju maximerat... Han har tagit chansen nu som han har fått den. Så bara jämför man med Webber så har han fått samma förutsättningar men inte tagit. Så det är absolut. Ser du då, Gas? Jag gillar ju alltid underdogs, men det går väl inte att säga något annat om att han är skitbra. Han har väl vunnit alla race i Indien också? Ja, det är något sånt. Jag såg i tavlan med autografer där och det är rätt mäktigt alltså. Fram tills det där året hade han väl lett varje varm också, tror jag. Är det så? Mm. Ja. Det är sjukt. Så. Han hade ju snabbaste varv, men det satt i Kim Räikkönen och stoppade sista varvet. Ja, och det var väl väldigt skönt, tycker jag. Mycket skönt. Ja, man får inte riktigt växa till himlen. Alltså det. Nej, men vad säger vi där då? Liksom, Grosjean 17-3 och Räikkönen körde slut på däck. Eller vad hände? Ja. Ja, alltså de chansade ju helt enkelt. De stannade ju bara... De försökte köra en väldigt lång avslutande stint på de mediumdäcken. Jag tror det var 45 varv, närmare 50 varv eller något sånt där. Och det höll ju inte in ända in i mål. De blev ju tvungna att gå in med två varv kvar så det var och la på ett sätt mjuka så han kunde sätta det snabbaste varv såklart. Men det gick ju liksom inte att köra längre. Jag tror Grosjean hade 47 varv sen veckan. Det var ju sjukt det han gjorde egentligen. Ja. Nej, men Grosjean var ju den stora prestationen i racet. Rent körmässigt, tycker jag. Ja. Men någonting har ju hänt, tycker jag i alla fall, i Lotus. Sen Räikkönen skrev på för Ferrari, så helt plötsligt så är han inte där och tar pallplatser, bilen går sönder, det strular och så vidare. Grosjean bara liksom går som en raket i liksom prestationskurva, om man säger. Är det politik eller är det så att Grosjean har fått förtroendet och känner att han har självförtroendet? Liksom? Det blir ju en boost för självförtroendet och sådana. Mm. Det är ju inget snack om. Nej. Han vågar ju ta för sig. Ja. Och känner att han har fullt stöd från teamet. Mm. Nu är det han som är nummer ett. Mm. Så det är klart. Vi ska inte heller glömma att efter i samband med att Ferrari annonserade att man skulle köra med Kimi Räikkönen nästa år så bytte ju även Pirelli däck. Eller de bytte konstruktion på däcken från efter då det här debaclet i Silverstone. Mm. Och Kimi har ju sagt att han trivs inte lika bra på de här nya däcken. Medan Grosjean då förmodligen då trivs lite bättre. Mm. Så det kan ju också vara en faktor till att Grosjean har kunnat köra upp det som han har gjort hos sina gentemotivräckor och slutet. Jag tänker, alltså Kimi ska till Ferrari. Jag menar, utvecklingen hos Lotus känns inte som att han får ta så mycket del av. Jag misstänker att han inte kan påverka så mycket heller. Jag tror att de har ju vinklat allt efter Grosjean nu. Kör, alltså... körmässigt, hur Grosjean vill ha bilen och så vidare. Vad tror du om det?
Det kan nog inte vara, det kan nog stämma absolut. Mm. Det tror jag. Ja, och det känns som att kanske Grosjean får de nya grejerna först och så vidare. Jag vill inte plocka ner Grosjean på något sätt, men jag vill ändå på något sätt höja Kimi lite. För det känns som att han hänger inte med längre. Och är det han som har tappat fokus på tredjeplatsen eller är det teamet? Det är det här, det är en rätt skön snackis liksom. Jag vet inte om han är, hur det ligger till med Kimis motivation i slutet på säsongen heller. Mm. Jag menar, han är ju, han vet att han kommer lämna Lotus och han får väl knappt betalt för att köra för Lotus längre heller. Så att jag vet inte riktigt om han är, och i och med att han är borta nu i förarmästerskapet också, så vet jag inte hur pigg han är på att försöka köra in poäng så att Lotus ska klättra i mästerskapet heller. Vad tror du också? Jag tror nog också det kan ha lite motivationen att göra där, tror jag. Mm. Alla vet, men jag tycker Romain har varit duktig de sista racerna. Jag tror nog Kim har fått problem ändå, även om han skulle försökt hänga på där. Jag tror han har matchat honom alltså, tidsmässigt på race, eller på att köra bil. Mm. Det vore väl också typiskt Kim med att säga nej, det blev ingen mästerskap, det skit gör det här. Mm. Det är sant. Ja. Jag tycker alltså, Grosjani som jag kallar honom, att jag tycker han verkligen. Jag har alltid varit lite emot honom. Jag tycker han har varit strulpelle och liksom kör på folk och tänker inte efter och givet. Han har lugnat ner sig i år. Sen tycker jag han var skön på pallen och så vidare. Han är glad och skålar med Vettel och gratulerar honom. Verkar vara en skön kille. Mm. Det känns som att han mår bra nu i alla fall. Ja, det tror jag. Jag började fick upp ögonen för honom när han körde GP2. Ja. För jag kände inte till så mycket förare i GP2, så tänkte jag måste ju ha någon favorit här. Så tog jag de ballaste namnen. Mm. Och det var Romain Grosjean. Och det var Nico Hülkenberg. Tyckte jag var coolast. Bra val. Det var ju ganska förutsedd förstås. Jo, det är klart. Och det är ju en annan gubbe i och för sig som är intressant. Ja, han var ju tvåa. Nico. Nej, förlåt, Hülkenberg. Jag tänkte fel. Ja, men Hülkenberg har gjort det bra hela året egentligen. Ja, och framförallt sista racen. Ja, fick ju bryta nu tyvärr. Mm. Vad var det som hände där? Det var bromsproblem tror jag det var. Mm. Det var någonting relaterat till bromsen. Men jag tänker på Mercedes, liksom. Rosberg, tvåa. Ja. Stark tvåa, faktiskt. Ja. Och Hamilton hängde inte alls med. Var det strategin eller vad handlade det om? Ja, han fastnade bakom Massa längre i ett kritiskt parti av racet. Då, så att han, början där? Ja, precis. Rosberg låg i före på banan, så han hade ju första king på depåstoppet. Mm. Han lyckades ta sig om då, en så kallad undercut, det vill säga han går in i depån. Ett varv tidigare Massa då, liksom på så sätt. Och innan däcken dippar kanske också. Precis, precis. Ja. Så att Hamilton var väl kvar kanske något varv för länge på däck som inte var så jättebra. Nej, för de här däcken och mjuka höll väl inte så länge? Nej. Nej, det var väl den stora snackisen tror jag, den här helgen. Mm. Och där var väl också ytterligare ett exempel egentligen på Vettels storhet och samarbetet mellan honom och teamet. Jajamän. Att gå in, starta på mjuka, gå in efter två varv. Kasta dem. Mm. Och det var, tror jag. Jag är inte expert som. Jag är inte F1-nörd, så att säga. Men jag tror att det var det han vann på. Ja, han hade legat kvar så hade det varit betydligt tuffare. Kommentatorerna var inne på att Webber såg riktigt stark ut och så vidare när Vettel gick in där och så. Mm. Och han såg stark ut. Men Webber, det känns som att Vettel jobbade in det där rätt fort. Webber blev lite, han gjorde ju en som vanligt en ganska taskig start. Ja. Så han hamnade ju bakom, det var Mercedes-bilarna och jag tror Massa tog sig om också. Så han kunde ju inte egentligen utnyttja, när Webber gick in efter två varv så hade ju han fortfarande några bilar framför sig som också låg på mjuka däck och körde runt och i liksom fart som inte riktigt var den mest optimala kanske. Om han hade haft fri luft direkt efter att Vettel hade gått in. Sen att han hade legat bakom Vettel och Vettel hade gått i depå. Då han hade haft fri luft och kunnat utnyttja de här mediumdäcken som liksom han startade på. Då tror jag att han kunnat utmana Vettel om segern. Mm. Vad är grejer med att Webber inte, alltså presterar vill jag inte säga, men hans bil går sönder och grejer. Vad beror det på? Oh, nej, de är väl slarvar förstås. Nej, men jag tror ju att alltså fokus i Red Bull ligger ju naturligtvis på Sebastian Vettel. Mm. Och utvecklingen sker enligt hans kravspes egentligen. Och det är möjligt, jag är ju inte tekniker, jag bara spekulerar här nu. Men att den kravspesen kanske inte riktigt passar Webber. Nej.
Och det betyder ju inte att det ska gå sönder någon hydraulik eller någonting sånt där. Men det är, fokus i allt utvecklingsarbete ligger på fetter. Mm. Och då kanske det blir lite, ja, han blir klart uttalad andreförare. Men jag fattar inte att det går sönder som det gör i och för sig. Hur ligger det till med här? Säg att båda Red Bull presterar väldigt bra i år. Får man inte betala mer då nästa år för att ställa upp? Nej, eller vad tänkte jag? Anmälningsavgiften. Startavgiften blir dyrare desto högre upp du kommer i tabellen. Du får ju mer tillbaks av tv-pengarna också. Så att det där tar väl ut sig själv, tror jag. Ja, jag bara undrar. Det är också en liten snackis. Ja. Jag menar, det ska ju Ricciardo ska in i den där bilen nästa. Ja. Webber ska inte åka. Så att... Nej. Nej, då kan man skala bort han om det nu blir billigare på något sätt. Ja. Jag bara tänker, jag vill bara ta upp det. Ja, som det ser ut. Det är politik, hela skiten. Alltså det är det. Nej, men det... Vad säger ni om det? I slutändan handlar det ju om det handlar ju om, det är ju pengar det handlar om. Red Bull hade inte varit i Formel 1 om ni inte skulle kunna tjäna på det på något sätt. Mm. Så att det är väl inte en helt tokig tanke kanske. Nej. Nej, men ja. jag bara lyfter frågan. Ja, kan ni verkligen alltså, säga det? Det är fegisar liksom, det vågar inte säga. Nej, alltså det, om det är något jag tycker är tråkigt i utvecklingen av F1, det är ju att om det händer något med bilen så frågar de depå om vad som har hänt. Ja. Och så tittar de på någon dator och så gör de någon liten manöver där. Jag är datablyg också, så det vet jag inte heller hur det går nej, till. Nej. Och så, ja, då har vi korrigerat det här. Mm. Precis. Då kan man ju tänka hur mycket de kan förstöra då. Då det är kan det man ju vara precis. Det är det jag bara tänker tankar. Ja. Och det var precis det Räckarna gjorde. Det känns som att bilen inte styr, det är något fel med däcket och så vidare. Då sa är det ser bra ut just nu, fortsätt. Mm. Alltså de har ju stenkoll på vissa grejer med värmekameror och vad det nu är. Mm. En massa då som kollar ut annonser. Ja, faktiskt. Han håller sitt varumärke. Är inte det lite konstigt i så fall? Om man kan styra det inifrån depån? Ja, det är faktiskt sant. Mm. Han gjorde också en kanonstart och var ju tvåa där. Mm. Sen där vet man ju inte. Jag menar, massa krigar för att få vara kvar i F1. Alonso har precis tappat titeln. Han är inte så motiverad. Det är också om man ska gå på det vi sa innan att det är motivering, Grosjean, Räikkönen och så vidare. Mm. Så att det finns ju teorier, men det är också en bra grej. Jag hörde inte riktigt vad du sa när du sa att han kvalar ut Alonso. Jag tyckte så att han sätter in en annons. För han måste ha ett kontrakt för nästa år. Det gör han väl ja, också. Det var väl en annons. Så det är om väl något. En annons om ja. Något ja. Mm. Och vad hamnar han? Ja, det... Riktigt är det att han går till Williams. Ja. Ingenjören Rob Smedley har vi redan skrivit till Williams. Mm. Jag tror han kör en stor massa. Ja, det tror jag också. Det tror jag också. Och Maldonado går till? Lotus är väl... Hulkenberg? Kan inte han åka? Han går till Forsinia. Ja, det är väl mellan Maldonado och Hulkenberg det står. Mm. Skulle jag få välja så skulle jag mycket hellre se Hulkenberg i Lotus. Såklart. Jag tror att jag... Mycket olja i Venezuela. Det är ju det. Mm. Det är ju det. Han har ju hela landet bakom sig. Ja. Det är ju bara att dega in. Här vill jag åka. Ja, precis. Känns det som? Jag vet inte. Jag kan vara fint. Nu hänger mycket. Lotus har ju en... De har ju skrivit kontrakt. Eller det är ett bolag som går in och köpt väldigt mycket större delen av aktierna i bolaget. Då. Så att det hänger väl väldigt mycket på om de får igenom den här dealen och det här köpet. Så kommer de säkert gå för Hulkenberg. För Erik Bulleje har väl alltid sagt att skulle jag få välja skulle jag ju alltid gå efter förarkvalitet och inte pengar. Men det är så att de inte får igen det. Det har ju varit på tapeten länge nu att de liksom har sålt en större del av teamet. Så tror jag att då kommer de aldrig att sitta i bredvid Grosjean nästa år. Mm. Mm. Perez gjorde det bra måste jag säga. Kriga på det bra första delen av racet. Vad händer där? McLaren kommer lite. Är det för att de andra stannar i utvecklingen? Att de börjar utveckla för nästa år? Att de andra kan hinna komma ikapp nu i slutet? Eller vad tror ni det hänger på? Nu frågar Johan. Du kan teknik. Som ja, Johan. Nej, men vadå? Alla måste väl ha börjat satsa på nästa års bil. Mm. Det är väl alla... Även om inte mästerskapet var gjort förrän nu så har ju alla vetat. Det går ju inte att slå dem på. Den sista halvan av säsongen. Så alla lägger blir krutet på nästa år. Ja. Självklart, tror jag. Mm. Men jag undrar vad gjorde att McLaren känns som att de bara komma lite i alla fall. De har hämtat upp lite. Ja, jag vet inte, faktiskt. De har ju en tendens att göra det. De startar ju oftast ganska svagt. Och sen avslutar de ju. Mm. Till skillnad mot Ferrari så verkar utvecklingen av bilen
gå väldigt fort eller bra framåt. De är väldigt duktiga på att utveckla bilen. Ja. I Ferrari är det helt tvärtom. Där startar man med en relativt stark bil och sen går det helt åt skogen. Jag undrar hur det funkar där med tekniska chefer och så vidare som ska byta. Det är redan klart att de ska byta team till nästa år. Men de utvecklar ju och så vidare nästa bil och allt det. Får de insyn då i den nya bilen, så nu går jag hit så tar jag med mig det som var bra och sätter den bilen. Tror ni, hur funkar det? Ja, alltså det har ju varit... Det var väl en stor affär för ett par år sedan. Mm. Mm. Det är ju, McLaren har ju sagt att de har ju kommer ju köpa en av Red Bulls högre ingenjörer nu. Det är den ansvarig för aerodynamiken då, under Adrian Newey såklart. Och han kommer ju, men Christian Horner har dementerat att de kommer inte släppa honom förrän hans kontrakt går ut i slutet av 2014. Och jag vet inte hur populärt det kan vara att ha en ingenjör som sitter så pass hög position i sitt team då, som man vet är på väg bort. Mm. Ja, men han kan ju ta med sig hur mycket som helst till McLaren till 2015 liksom, då Honda-motorerna kommer in och att jag tror det är... Men tjänar vi kanske nästan bättre på att släppa honom i så fall än att hålla kvar någon som redan är... Det är det som är bort. Det är det som är roligt tycker jag. Mm. Det här, vad man ska veta så mycket. Jag gillar det här, tycker jag är häftigt. Vad säger vi då? Alltså, vi måste ändå liksom belysa det här att Vettel har tagit 4 raka världsmästerskap. Det är inte så många som har gjort det. Nej. Det finns ju liksom en alla tiders lista om man säger typ. Vi har ju lite bilder här jag tänkte visa på de som har tagit 3 eller mer. För att bara visa vart han har placerat sig i historieböckerna egentligen. För det känns inte som att han är så uppskattad som han borde vara egentligen. Vad tror du om det? Grabbar, kicka upp listan. Ja, nu är vi ju i historieböckerna. Mm. Han tog i 59, 60 och 66. 66 står det. Marina, jag började titta på racing. Mm. Om man jämför då mot Vettel då, den här killen tagit 3, han ändå hyfsat känd och byggde sin egen bil och vann VM och så vidare. Nästa kille, Niki Lauda. Ja. Det diskuteras att han skulle haft 4 eventuellt då. Ja, alla som har sett Rush filmen, ja. Filmen. Mm. Tycker väl att möjligen skulle det kunna vara så. Ja. Om man hade kört sista racet. Om man hade kört sista racet. Blandade, det var ju mycket han kunde ha gjort. Och Niki Lauda, både Jack Brabham och Niki Lauda, det är ju legender. Mm. Det är ju verkligen legender. Ja, ikon, alltså det är allting. Och de har tagit 3. Ja. Men jag tycker bara det är rätt stort. Kan ju skicka på vidare. Kommer killen. Och en grabb som tävlar nu också. Mm. Riktigt bra i NASCAR. Så Nelson Piquet för mig ganska anonym av någon anledning. Jag vet inte riktigt varför, men det är en stentung kille. Mm. Egentligen. Ja. Och sen hans son strulade väl till det lite där när han skulle köra SF-er. Han har ju visat vad han kan, som sagt. I Amerika. Absolut. Han var väl lite fladdrig i Formel 1? Ja, sen var det väl lite konstigheter där. Han fick sonen sparken. Ja. Ja. Mm. Jackie. Också 3. Vettel har 4. Ja. Jackie Stewart vet ju alla egentligen om det. Om man säger ja. Mm. Tog 69, 71, 73. Sen har vi då Ayrton Senna på nästa bild om vi kickar upp den här killen. Han har tagit 3. Ja, tyvärr höll jag på att säga. Mm, jo. Hade han fått fortsätta så hade det nog blivit ett par till. Mm. Tror du? Ja, det tror jag. Han och Prost. Alltså, när man hör förare prata om den största och så vidare så kommer ju alltid hans namn upp. Absolut. Alla som upplevde den tiden på nära håll. Fast går det verkligen att jämföra med dagens? Ja, det är det jag undrar. Hur kan man jämföra? Alltså... Jag kanske inte riktigt tycker. Nej. Vad ska man då säga om Vettel nu? Ja, men om 50 år, vad säger man om Vettel då? Det är det jag menar. Ja. Vi säger det här nu. Mm. Hur stor är de här Det är klart. Ja. Förstod man på den tiden hur stor Senna var? Det jag menar, när han väl åkte. Nej, det gjorde man kanske inte. Ja, det gjorde man. Ja, men det var väl en kändaste, lätt kändaste. Jo, nu pratar vi Senna också. Senna, ja. Men alla jämför sig med Senna. Till och med Micke Norlander har ju kört race mot honom. Och jag vet inte om han var före i någon kurva någon gång. Men det kan jag ju snacka om nu, liksom, 30 år senare.
Kan inte vara att han har blivit fått lite mer, jag menar, på grund av tragiskt som hände också. Jo, jo. Det gick inte så jävla, det gick inte så jättebra för han i slutet egentligen, mm, när han levde. Det var ju inte så att han var oslagbar, men Vettel har ju varit oslagbar i de här åren. Mm. Så var ju inte sen. Han var ju bra när det gick bra, men... Killen som tjafsade med Senna kan man väl säga, det var ju Alain Prost. Mm. Det är ju nästa kille på listan. Han tog ju 4 titlar. Mm. Men han tog inte 4 raka. Han tog 4 titlar. Mm. Och det är också en av de största. Ja, absolut. Ja, på ett sätt. Han är ju ganska kort. Ja. Han är de minsta. Nej, men det är Alain Prost är ju en hjälte naturligtvis. Mm. Och namnet professorn säger väl en del också. Smart tracker. Vem håller ni på att sända Prost? Jag säger väl Prost då. Gör du? Ja. Ja, det får jag... man säga. Ja, men jag säger också Prost. Redaktören. jag säger sen. Men ja. En grej jag tycker var ballt var att sända liksom, respekterade ju Prost när han hade lagt av. Mm. Det kunde de inte göra riktigt innan. Men där såg man kanske hur Assan var egentligen också. Kvitto på det. Nej, men Prost tog ju 4 titlar. Absolut. Det är ingen ursäkt att man dör. Nej, absolut inte. Det är två till som har tagit 4 raka då. Nästa kille på listan är Juan Manuel Fangio. Mm. Han hade ju 5. Han hade ju 4 raka då. Sina 4 sista. 54, 55, 56, 57. Han är 51 också. Mm. Den här killen är också... Han är legend. Ja, ja, ja. Det är väl alla de här egentligen. Ja, det räcker ju med att titta på den här bilen. Ja. Så det hård kommer ju aldrig någon Formel 1 för det någonsin ser ut igen. Nej. Tyvärr. Ja, ja. Ska inte förvåna mig om han har slips när han kör också. Hjälmen har han bara inte paja frillan. Mm. Ja. Nej, det där är ju det är inga bälten heller, va? Det där är stentungt. Mm. Mm. Den som har tagit flest lever faktiskt nu. Det är Michael Schumacher. Mm. Han har väl 5 raka. Han har väl 7 titlar totalt. Mm. Vad säger man om honom? Slutar inte på topp? Nej. Det var väl många som gnällde och tyckte det var löjligt att han skulle göra comeback. Mm. Men inte var han usel. Nej. Men, ja, det är klart att det är en enastående kille. Det är väl inget att snacka om. Och här är Benetton som han börjar i. Jag tog sitt första VM åtminstone. Jämför man till exempel Hamilton-Rosberg, det är inte så att Hamilton ställer av Rosberg hur som helst. Nej. Och Schumacher ställer faktiskt också Rosberg ibland. Mm. Så att... ja, ja, jag såg Schumacher i Benetton i Portugal. Ja. 91. Det var det första året. Mm. Häkkinen körde sin andra tävling. Mm. Okej. Okay. Jag såg han i... Österrike, A1 Ring, innan de la ner den arenan. Då åkte han av första kurvan. Så hade jag Ferrari över hela mig, vet jag. Jag var så himla sur, jag var bara 12 år sedan. Ja, jag har sett honom köra Mersa på ringen. Close up, eller? Sorry? På ringen, satt du nära då, eller liksom, kunde du se han liksom? Nej, jag såg en i depån. Mm, klart. Så pass. De körde, det var en Mersa-jubileum där som körde lite historiska bilar och ut och gasade. Då var han ju med och lekte också. Coolt. Ja, det var riktigt bra. Jag menar bara, om man kommer till Vettel nu då, men han har ju 4 titlar. Man kollar på den här listan, de här grabbarna, vissa av dem har 3. Mm. Och jag tycker liksom, folk står buad åt Vettel, det är bilen och så vidare. Är det bilen? Är det han? Eller vad är det liksom? Så det är väl en kombination av båda. Mm. Det är bara att jämföra med, som sagt. Men man kan bara jämföra med den som sitter i bilen bredvid. Ja. Det är bara han som har en likadan bil. Ja. Och det är inget snack om att han är... Nej, och han sitter ju inte hemma på kammaren när bilen utvecklas. Nej. Han är ju i allra högsta grad delaktig i det. Så det är ju hans förtjänst också att förmedla vad han vill ha till ingenjörerna som då förstår vad han vill ha och utvecklar exakt. Lite Niki Lauda. Ja, han har en känsla av det. Mm. Det är ju intressant med Schumacher som naturligtvis är outstanding med 7 titlar. Men hur älskad var han? Nej. Icke. Nej. Jag sa ju ingenting nu när ni pratade med honom. Nej. Nej, men då det går väl inte. Alltså, varför buar de egentligen åt Vettel? Är inte det lite löjligt egentligen? Mm. Men, vad gör han då som gör att man ska bua åt honom? Ja, precis. Jag brukar bua när Schumacher kör också. Mm. Eller på den tiden han körde när jag tittade.
Men det var ju mest för att reta de jämte som hade röda kläder på sig. Ja. Ja. Ja, men jo, men om de buar i Italien är en sak. Ja, ja, visst. Ja, men som Indien här till exempel. Där, de har väl inga författade meningar i Indien. De gillar ju honom för att han är bäst. Ja. Mm. Om du tar alla människor som inte gillar Formel 1, de vet vem Schumacher är. De älskar ju honom. Mm. Tycker väl kaxigt att göra donuts på rockan. Säger de om den incidenten? Jag tycker inte att det är en incident. Jag tycker det är underbart härligt att göra det. Mm. Han fick skapet med böter. Ja, det var väl 25 000 euro tror jag. Teamet fick jag. Ja, jag tror han har råd. Det tror jag också. Mm. Men han dödade lite buningar där, tror jag. Gör det. Ja, visst. De var ju rätt lyriska där. Mm. Det är klart som fasiken. Det ska man ju alltid göra. Man ska alltid göra en donut när man vinner. Mm. Det hör ju till. Ja, visst. Men jag tycker det är helt bra. I USA måste man göra. Om vi avslutar F1 med lite silly season. Jag tänker på, det var ju klart nu att Daniel Kvyat kommer in och åker för Toro Rosso. Mm. Det var Sörom och Antonio Felix da Costa som vann Macau. Som du skott till i år, du var där förra året. Skulle ta den platsen, det fanns andra också. Men vad säger vi om den här killen som kommer in? Vad vet vi om honom? Ja, jag har inte sett så jättemycket av honom. Men han har ju kört i Euro F3, EM i Formel 3. Ja. Och gjort bra, gjort inhopp där. Mm. Gjort bra ifrån sig. Mm. Så det är en duktig kille. Och han har ju spöat Felix och Felix har spöat honom några gånger. Och jag kan ju inte bedöma Daniel Kvyat, men när jag snackat med Felix om honom, han säger att han är absolut värd den sitsen. Det är en duktig kille, det är inget att snacka om. Så det var nog rätt val, tror jag. Mm. Känns som att da Costa inte har levererat på slutet heller. Nej. Frågan är om det kanske lite för tidigt. Han är ganska ung nu. Han har inte jättemycket kött på benen. Men han har ju för sig chansen att ta GP3-titeln nu i Abu Dhabi nästa. Du tänker på Kvyat nu? Mm. Ja, absolut. Så att Felix da Costa gjorde ju ett enormt starkt inhopp i World Series förra året. Jag tror han ställde upp i 5 race, han vann 4. Ja. Mm. Red Bull hade extremt höga förväntningar på honom. Ja, jag menar det. De kastade in honom en full säsong i World Series och det gick inte jättebra. Det gick absolut inte som planerat. Han var 3. Ja. Han började starkt. Mm. Jo, precis. Han hade ju lite otur med en tillflyktlighet i bilen och sådär, men ja, jag tror att det handlar om att de hade ju förväntat sig en titel. Sen de grabbarna han mötte där i år var ju också rätt massa, om man tänker på Van Dorn som vann. McLaren-grabbarna. Ja, alltså Magnussen vann ju, men Van Dorn vann ju året innan 2-0 Euro Series. Mm. Alltså det är inga dåliga talanger heller han mötte. Så att, men och de är också på vägen i F1 någonstans kanske, det vet vi inte. Men sen kan man väl komma ihåg att Ryssland är ju en lite större marknad än vad Portugal är också. Ja, det är lite det som kanske har. Jag tänker på Sirotkin också åker World Series. Var 9 hoppar in i, vad blir det nu, Williams eller Sauber? Sauber med det, ja. De har ju, skrev väl rätt stora, det kom in några ryska bolag där som har pumpat in rätt bra med pengar till Sauber. Så att, det är inte jättekonstigt. Det var inte så konstigt. Nej, kommer Alonso och Räikkönen funka då? Ja, frågan är väl om Alonso är kvar. Ja. Det finns ju en del som undrar över. Tänker du på McLaren? Ja. Mm. Santander, eller? Ja. Ja. Det vet jag. Man vet ju inte. Nej, jag vill inte utveckla det, men jag... alltså, jag har väldigt svårt. Eller väldigt svårt, men jag kan tänka mig att Alonso inte gillar den här konstellationen. Han vill vara nummer 1. Nej, jag håller med. Jag tror inte han gillar det här. Även vad han än säger. Vad tror du, Gossen? Nej, det kan han absolut inte göra. Nej. Man kastade ut krokarna i somras. Han var ju och snackade med Red Bull. Och så att han hade ju en fight också med Ferrari-chefen tidigare på säsongen. Så han vill tona ner det. Och inte polare där. Det var ingen som var större än Ferrari och hej. Det vill man kanske inte höra som förare. Det var nummer 1. Jag vet ju Prost om inte annat. Ja, precis. Ja, nej, det är... Men okej, okay, vi säger att han är kvar då. Mm. Ja, det är jäkligt svårt att säga.
Fast det vore ju riktigt roligt. Det vore ju roligt att se de två i samma team. Ja. Och få samma förutsättningar. Ja. Det skulle bli kul att se. Det är head to head. Ja. Det känns inte som att något team har det i år riktigt. Förutom kanske då Mercedes. Mm. De är faktiskt. Men du vet väl du kanske, Jim. Ferrari har ju nästan alltid kört med en uttalad första förare. Mm. Mm. Det här är första gången åtminstone på länge som de kör två. Mm. Ja, när kan man se en stegen match. Nej, precis. De har ju liksom alltid haft den hierarkin. Mm. Och ingen, vare sig Kim eller Alonso, är ju andra förare. Nej. Finns ju inte på världskartan. Nej. Tänkte Kim är så. Tror de får mycket data av han eller? Jag vet inte. Jag tror att de testar, jag vet inte, vare sig Alonso eller Räcker, de är ju inte jättepigga på att testa heller. I min klass testade Alonso skippade i första testet, som alltså fick göra all hård grovgöra. Och Räcker var magsjuk under att testa, så Grosjean fick flyga hem för sin ledighet. Det var några ledigheter. Jag vet inte om det blir testningar överhuvudtaget. Ja, det ska bli kul att se vem som kommer testa om det nu blir så. Men det här är ju intressant också. Alonso pratar italienska. Mm. Och de pratar väldigt gärna italienska i Ferrari. Jag vet inte hur det är med Kimis italienska. Nej. Si. Ja. Och han var ju inte poppis i stor när han krökade och grejer heller riktigt. Nej. Han har ändå en världsmästtitel också för Ferrari. Ja, visst. Ja. Det blir kul att se. Ja. Du ska till Macau. Ja. Mm. Vad ska du göra där? Ja, får gå på något kasino, tänkte jag. Mm. Det är nämligen där de bra restaurangerna ligger. Nej, jag ska dit och titta på när Felix vinner inofficiella F3-VM. Felix Rosenqvist. Mm. Jag var där förra året. Mm. Och då var ju Felix tvåa. Ja. Det är en häftig upplevelse att komma dit. Mm. Det är 6 kilometer lång stadsbana. Mm. Fanns med ett långt, ganska snabbt parti ner i hamnavdelningen, så att säga. Många människor säger att det här är ballar som finns. De säger att det nästan är ballar i Formel 1 då, vissa har sagt. Går det att jämföra med Formel 1? Nej, det gör det inte. Nej. Det tycker jag inte. Jag gillar ju efter. Jag har ju kollat mycket nu när... Själva stämningen där. Ja, ja, det är det ju. Mm. Det är klart drag det. I stan. Mm. Det finns ju inte så mycket publikplatser där. Det är runt depån och så är jag nere vid Lisboa, första kurvan. Mm. Efter raka partiet där man slipstreamar sig fram. Mm. Sen är det ju så jäkla trångt så det går inte att se någon annanstans helt enkelt. Om man inte har en balkong. Nej. På kvällarna så öppnar de ju upp banan. När vi åkte taxi hem någon kväll till hotellet, ja, då var det liksom höger vid Lisboa upp för backen där. Och då fattar man hur jädra trångt det är. Och hur mycket det svänger. Allt det där som inte kommer fram på tv. Mm. Det är tight race. Det är så mycket höjdskillnader. Ja, enorm skillnad. Ja, det är otroligt spännande. Går du på tv i år igen? Eller här i Sverige? Jag vet faktiskt inte om du gör det. Eurosport tror jag brukar. Ja, yes. Och jag tror de brukar säga. Förra året sände Eurosport. Mm. Sen är det är ju inte bara F3. De kör ju någon kinesisk touring car serie också. Mm. De kör motorcyklar. VTCC. VTCC-finalen. Mm. Inte att förglömma. Mm. Där brukar det hamna en klunga bilar nere i Lisboa. Satt där nere under det racet förra året. Mm. Och då har de 14 kranar som alls upp. Så är alla borta. Oerhört effektivt. De vet vad det smäller. Mm. Och sen är det ju 60:e året som man kör i Macau. Har du sett alla åren eller? Ja, nästan. Jag såg inte. Jag kan säga så här, under mina första 60 år så såg jag inget. Men därefter har jag sett 2. Okej. Okay. Är du med? Ja, ja. Ja, jag är med. Nej, men då har man ett jubileum. Då har man ju bjudit in gamla segrare. Ja. Som ska köra Sirocco R, cupbilar. Och bland annat är ju Rickard Rudell med, Stefan Johansson är med och det är massor av stora namn från 50-talet och framåt. Det blir ju oerhört bra. När är det? Det är helgen... Vi går i slutet av november någon gång. Ja, mitten av november. Mm. Jag Vi får googla det sen. Ja, nej, men det är den 17 eller någonting sånt där. Mm.
Jag åker lite tidigare, jag ska hälsa på min syrra som bor där borta, Svängsa. Okej, okay, cool. Nej, det kommer att bli riktigt bra. Och det här ska ju vara Felix år nu. Mm. Ja, ja. Det är planen. Problemet är... det är att man kör ju med två motorer som är huvudkonkurrenter. Volkswagen och Mercedes. Och de här Folka-motorerna, de är lite vassare alltså. Förra året så var ju just Da Costa snabbare rakt fram. Precis. Och det tycker jag var det som gjorde att han vann. För att han kunde försvara sig rakt fram. Och Felix var snabbare i de tajta partierna. Ja, ja. Han kunde inte attackera. Nej. Felix tog ju starterna som vanligt förra året. Och sen när man kommer ut på det här långa partiet. Han tar dem i år också i Formel 3. Han är jäklig på det. Han är ju otrolig. Ja. Men då kom Da Costa och slipstreamen förbi. Och sen kom jag... Gick det ju inte, va? Nej, men han hade inte powern att slipstreamen som Da Costa. Nej. Tyckte jag. Nej, får se då. Men förhoppningsvis är det inte lika stor skillnad mellan motorerna. Vilka namn tänker du kommer vara där framme? Vilka ser du som största motståndaren till Felix? Jag vet faktiskt inte. Nej, tänker på Marcello som vann Euro-series. Och... Ja, men han har väl inte varit så lyckad där borta? Nej, inte där. Nej. Nej. Jag tänkte han haft ett bra år kanske. Ja, det har han i och för sig haft, men jag vet inte. Han kör Mersa också, Felix. Men det är fjärde gången han är i Macau nu. Tror du? Mm. Så han kan ju den här banan och jag tror att det kräver en hel del rutin för att köra här. Det hade sett bra ut på CV också om han hade vunnit i Macau, både Macau och Masters. Precis, han vann ju på Sanford Masters. Ja. Näst bäst efter mästerskapet kan man säga. Mm. Jag tycker att det... Nu känner jag Felix och nu är det extra kul naturligtvis. Men jag tycker det är kul att följa de här unga killarna som är ute i Europa och olika serier. Mm. Både i formelbil och olika typer av touring cars. Det finns en hel del. Alltså. Ja, det är väl det som är det roliga tycker jag också faktiskt. Det är ju att se de nya killarna komma uppåt. Ja, det känns som det börjar bli lite Finland här. Mm. Att där har de ju ingen inhemsk racing att... tala om. Alla har raggarbilar som kör runt med den. Det är ingen riktig. Nej, men de har inte så mycket som vi har i Sverige i alla fall. Nej. Utan där sticker de som är någonting. De sticker ju utomlands. Mm. Och de får stöd också. Och får stöd. Mm. Och det är ingen slump att det finns... nu är de två från Finland i Formel 1. Och Heikki på väg in. Och Heikki på väg in igen kanske. Mm. Och det har ju bara radats upp namn där. Mm. Och jag tror ju att den skolan man får när man sticker ut så här, den är oerhört värdefull. Ja. Dels därför att man får rutin och dels för att det är ett skyltfönster. Mm. Felix Jörding på Vallelonga när han kraschade eller körde sönder bilen i kvalet. Körde upp, vad var det Jocke Widersen sa? På tre res gjorde han 47 omkörningar. Det är som NASCAR nästan. Ja, det är inte illa. Nej, men det var på en ban också med svår snabb på. Ja, ja, ja. Och jag vill tacka er för att ni kom hit. Tackar för att ni kom. Sen vill jag tacka er alla där hemma som har tittat hela året, även idag. För att det här är faktiskt sista programmet vi gör den här säsongen. Vi kommer ju vara på under vintern för att kanske utveckla eller ta med det positiva från den här säsongen i alla fall. Så att nästa vår så är vi tillbaka. Ni får hålla utkik helt enkelt. Ni kanske märker när det dyker upp. Men tills dess så tack för mig och tack för oss för Vapsport. Ha det bra. Hej. Programmet presenteras av Castrol och Nickes.com Sport and Concert Trips.